Välkomna till Nyhetsmorgon och Fredrik Erikssons ostronskola. Den är lite din också, ostronskolan. Är den det? Du vill briljera med några av dina kunskaper. Eventuellt så kanske jag slänger ur med något visdomsord. Är det så? Ja, vi får se. Men nu är det ostrontider, eller hur? Absolut. Hur vet man det? Jag tycker att skaldjursåret börjar med den svenska kräftpremiären. Det är då liksom, då har man ju till sommaren och sen börjar man, och i år, eller nu för tiden börjar man lite för tidigt tycker jag. Mm. Och tyvärr frestas jag också för att äta kräftor för tidigt. Men sen kommer ju hela säsongen. Krabban kommer, hummerpremiär i veckan, osten är som bäst. När det börjar bli kallt ute, kallt i vattnet, det är då det är som bäst. Mm. Men jag har tagit med mig två olika sorter och Steff har ju önskat sig den ena. Findeklären. Findeklär, precis. Just det. Är det också den vanligaste? Ska jag briljera redan nu eller ska vi vänta till? Ja, men varsågod och briljera. Begreppet fin de clair betyder avslutad i bassäng. Fin de bassäng. Och det var de här gamla bassängerna i konjakdistriktet. Då öppnade man, drev in havsvatten, stängde, lät solen lysa och så dunstade så blev det bara salt kvar. Och idag så tillverkar man ju salt på annat sätt, men bassängerna är kvar. Då tar man in ostronen från ostronodlingen som är ute i Atlanten. Vågorna driver in käk till ostronen. Men på slutet tar man in ostronen i bassängen så att ostronen där kan lavemanga ur sig så att det blir rent och fint. Fin avsluta i bassäng. Ja, det är som en Bengt Baron som har slutat simma i bassängen. Det är precis som Bengt Baron. Och faktum är att bara ostron som har legat i de här bassängerna i Charente-distriktet, alltså i Doleron och Ile-de-Rez, får heta fin de clair. Men det fuskas. Ordentligt, skulle jag vilja säga. Mm. Ja, för det finns en del till och med svenska ostron som kallas fin de clair. Det vattnar så mycket i min mun så jag måste snart få ett ostron. Upp ett ostron nu, ja, jag lovar. Nej, men det här är ju då en kopia, får jag säga, då. Fast en ganska bra hoppas vi. Och det viktigaste med ett ostron då, det är att det finns ju en skålformad. Då ska man absolut inte ha en upp och ner för då försvinner den här fantastiska vätskan inuti. Man köper ostron, ska man köpa ostron där det är lite bra ruljans, brukar jag säga. Man ska inte köpa ostron och sen ska man åka och handla i 3 timmar där det är varmt i bilen. Utan det är ju känsligt. Kyla är fantastiskt viktigt. Även vikt, liksom, att de inte ligger helt lösa. Till den här ostronsorten av fin de clair så använder man en kniv som inte är vass. Och sen ska man då försöka gå in här på sidan och då lämpligtvis så har man en gammal kökshandduk eller man kan ha en arbetshandske eller någonting. Det händer ju att man skär sig lite grann. Sen får man in kniven lite grann så. Och sen brukar jag säga att kan man leta sig upp i taket här så finns det en liten muskel och den sitter i slutet av ostronet. Och det är ju så att går man på restaurang då får man ju den här servicen. Men som kock då, eller kallskänka, man får in då... ni pratar om att ni brukar äta 2 dubbla ostron, eller dussin vi ostron. Vi och vi, men... Ja. Så. Då är, man blir inte glad när folk beställer ostron på krogen då, med andra. Jo, men absolut. Men det tar ju sin stund. Och man ska absolut inte öppna ostron och stoppa in dem i kylskåpet. Det känns det rå, så det ska ju öppnas alla minut. De håller ju någon dryg timme. Nu hade vi ostronet här. Så ska vi göra rent och få lite flis. Och sen ska man dofta. Ska det kännas härligt hav. Lite sälta så att det blommar ut. För det inte finns någon unkenhet. Och sen frigör man den från den här lilla muskeln. Så att det sen går enkelt att... tippa i sig. Absolut. Så varsågod, första ut. Jenny fick första. Ja. Steffo för den. Mm. Jag tycker första ostronet. Absolut ingenting på, bara rent plain. Och så tugga, ungefär som man smakar av ett vin, så smakar man av ostronet så fräscht det. Efter 3-4 tuggor, så liksom stelnar lite i köttet, så kommer den här söta mandeltonen. Det är, och så får man den här känslan att man står vid... Atlanten. Mm. Vinden och solen och så glittrar det liksom i vågbrytet. Man kysser havet. Det som är intressant här, liksom naturellt så är det fantastiskt, första kanske. Sen finns det lite olika. Citroner i den som kanske är nummer 2. Mm. Frankrike får man oftast en liten vinäger med finhackad schalottenlök. Amerikanerna kan skvätta i ett par droppar tabasco. Vilket jag tycker man ska vara försiktig med, ja, för då försvinner. Däremot så tycker jag chili är gott, så jag gjorde en liten röra med chili och gurka. Ja, men lite grann. Det kan finnas lite trevlig balans i det. Får prova en? Absolut. Han öppnar lite långsamt. Då går vi över på... Ja, vad det vill du skälla på. Det finns lite. Vi kan få tjuvstart här. Då går vi över till fantastiska Grebbestad på västkusten. Mm. Där vi anser att vi har världens bästa ostron. Vi hade ju med det som tävlingsråvara på Kustår nu. Mm.
Och då var det ju ett gäng kräsna kockar från världen och alla var faktiskt otroligt imponerade. Mm. De är köttiga bra. Lite köttigare, lite tydligare sötma. Jag tycker att Belon är liksom kungen. Mm. Jag provar den med chili. Hur definierar man vad det är som är så magiskt gott med det? Mm. Jag tror att det är associationen till naturen. Ja, jag tror man blir liksom ett, man, det är lite, man blir ett lite med naturen. Också. Jaha. Vet du fördelen? Att kyrkan, för 400 år sedan ungefär, så förbjöd kyrkan bilder med ostron. Därför att ostron, det var porr. Mm. Ostron symboliserar ju kvinnokönet, sex. Mm. Man blir ju lite sådär. Tar vi oss en slurk då? Ja. Men när man öppnar belongostron då, så använder man sig gärna av en morakniv som inte är dagsfärsk utan gärna fått vara med power. Så den är inte så vass. Återigen då är det väldigt viktigt med att man skyddar handen ordentligt, handduk eller arbetshandska. Och sen går man uppifrån här. Och sen ska man då få upp det här. De som tävlar i ostron tar öppna 30 snär på 2,30. Då är de helt bandagerade och sen så går man till VM-finalen i Galway och där dricker man Guinness och lever livet. Stålhandske bra också. Och jag har lett de där tävlingarna några gånger. Och är det blod i ostronet får man tidstillägg. Likaså har du varit med dem? Nej, jag har faktiskt aldrig vågat om skvällen. Däremot har jag jobbat åt många som har skurit sig under. Men just hur ska man börja då? Det är kanske många som tycker att det här är det läskigaste som finns. Mm. Absolut. Jag hade fördelen att bli fostrad av Erik Lallerstedt. Han hade ju Stockholms första ostronbar. Mm. Och där gjorde vi extremt mycket varma ostron. Och då kan man ju öppna upp ostronen såna här, snabbt kanske in i ugnen lite grann. Och sen kan man toppa med olika varianter. Det finns ju en ostron Rockefeller på Grand Central Station i New York. Där man lite spenat, lite parmesan och gratinerat av det. Nere på Österbarn. Ja. Sen kan man göra fantastiskt god ostronsoppa. Ostronsoppa gifter sig väldigt väl med rotselleri. Då kokar man liksom en liten fond eller en liksom grund väldigt te på rotselleri och sen färska mixade ostron. Varför har du kokar du vatten? Vi ska göra ett litet tångtest här borta. Man får ju med den här vackra blåstången som är vacker i sig. Ja. Men sen doppar vi ner den där som lite vacker dekor. Så får man den alldeles illgrön på en gång. Ah, och det här är ju viktigt när man serverar osten att man gärna får ha dem på en isbädd. Nu ska man kyla ner innan man lägger på isen. Men om man går på en buffé till exempel och det serveras osten som inte isade, då blir jag lite restriktivare som hur länge de ligger framme. Mm. För det ska ju vara, det är en råvara verkligen som ska vara kall och liksom njutas kall. Mm. För det är inte kul att bli ostronförgiftad. Nej, jag har faktiskt klarat mig undan där. Mm. Men de här trågen då? Så om man köper på ICA liksom, där det finns ett, man får ett dussin. Ja. Är det okej eller måste man köpa styckvis i någon fin affär? Nej, men vi köper ju tråg i Sverige idag för 99 kronor. Mm. Vilket är då, annars har ju ostnöt ansett som en väldigt exklusiv råvara, vilket jag tycker den ska vara. Det är klart man ska unna sig det i kvällen, torsdag. Men priserna har ju gått ner och vi har ju bara sett att det är en bredare publik som äter ostron. Mm. Det har ju kommit upp i varje fall i Stockholm. Några ställen som står utanför sin krog och öppnar ostron på kvällarna när man passerar och bara köper en 3-4 ostron. Ja. Det är ganska trevligt. Väldigt bra. Har du provat med chili? Nej, det måste jag göra. Det var inte så dumt. Nu valde vi att dricka porter till. Det är inte så dumt heller. Tuggar man i sig där chili? Bengan vill ha ett glas chablis, men han är inte här nu. Jag tycker porter är utmärkt. Men det här är fantastiskt. Chilin är inte så dumt till faktiskt, Fredrik. Mm. Nej, men chili till skalor är fantastiskt. Får inte ta överhand, men det är liksom, blir en härlig fräschör över hela. Tack att jag fick mula ostron på jobbet idag. Var det bra? Det blev helt fantastiskt där. Mm. En bra morgon. Mm. Det här är ett otroligt hantverk. De dyker ju ner och plockar upp de här, så att det är liksom väldigt exklusivt. Och liksom... Ja, hur går det till där i Grebbestad? Ja, jag har faktiskt inte varit med, men alla ostron dyks ner. Förut var det lite mer med kratter, nu är de handplockade av dykare. Så att det finns en otrolig tradition runt omkring där. Och det, Grebbestad är väl centrum, jag tror det är 90% någonting som kommer därifrån. Och där är ju liksom, det är ostronakademier och liksom man verkligen värnar om det här. Det är en fin kultur. En gång var det ju också fattigmansmat i London, där man odlade det där, i Themsen. Så var det väldigt billigt och bra käk. Om man vill servera det här som en liten, man behöver ju inte ha så himla många om man tycker det är dyrt heller. Det räcker ju med en...
3-4 stycken så här, som en förrätt om man vill. Utav någon anledning så säljer man ju liksom halvdussin, heldussin så att säga. Men absolut, och 3 ostron är alldeles utmärkt och då behöver vi inte sticka iväg. Men det är ju kul liksom att man har hittat en annan prisbild. Sen finns det enormt mycket olika sorters ostron som vi kanske inte ser så ofta i Stockholm. Det finns ju några ställen som kämpar på att man har 3-4 olika sorter. I New York, där på Grand Central, tror jag de har ett 20-tal. Det är bara att sätta sig ner och låta dem liksom servera. Det kan man ju ge det tipset om man är på en krog som har flera. Beställ olika och jämför. Mixplatta, ja. Det är väldigt roligt. Människor, ganska många kan också vara rädda att man ska bli sjuk av ostron. Men om man följer lite sådär, doftar och ser till att det är kallt, så där, då ska man inte behöva oroa sig kanske. Nej, men det är ju viktigt. Dels att det är en bra råvara, att det finns liksom en skön ostronjuice i det, att det är en fräsch karaktär, att det inte har liksom legat bilen för länge, inte öppet för länge, väl isatt. Ja. Absolut inte ta ett ostron som har stått fram över natten. Man ska gå ner och ta morgondisken, det blir mindre bra. Och ska man tillaga så ska man ju liksom, där kan man ju råhalsta, men då sätter man ju också igång en process och då ska det ätas på en gång. Men om man har ett tråg och det blir liksom 6 kvar? Nej, det är inga problem. Men däremot så ta ut ett och ett från kylskåpet så att inte batchen står ute på bänken länge och sen tillbaka igen. Det blir det här liksom, då blir det inget bra. Men det är ju så med alla skalor. Välfrekventerad butik, det är full rulle. Är det slut nu?